Anders Lundberg heter jag och jobbar som allmänkirurg på Gällivare lasarett. Jag har hållit på och flyga sedan mitten på 80-talet och avancerad flygning ungefär sedan 88. Och innan jag började som medicin så hade jag faktiskt en plan om flygvapnet, men det blev istället konstflygning och flygning som jag tycker är bland det bästa som finns, det att flyga. Från, inte bara från punkten A till punkten B, för det betecknas som en bonus, utan det att man kan göra någonting med en flygmaskin, det är det som är det fantastiska. Som liten pojk kom och såg alla, köpte man, sparade man sina veckopengar och byggde små plastmodeller. Och sen vad jag kommer ihåg också, sådana här flygvapenpojken. Man satt i något sånt där bevakningstor och lärde sig känna igen diverse olika flygmaskiner bara genom profiler. För att bli akrobatflygare så krävs det att du har ett vanligt certifikat då, att du går en utbildning och för närvarande är den på 12 timmar. Det finns möjlighet att göra det här i Sverige, men nu sen Tullinge flygplats har lagt ner så är det inte kanske lika lätt. Jag andra sidan sett, jag skaffade min utbildning i USA och där och flyger de här 12 timmarna. Och det ger en behörighet att flyga avans. Nej, man är inte rädd, men man ska nog ha en hälsosam respekt till det här. En mycket hälsosam respekt. Jag har ju som sagt en väldigt speciell erfarenhet av det. Det var 94 utanför Uppsala på stället med Tierp och var där med en kamrat till mig som hade en identisk flygmaskin och var där tränade inför en SM-tävling i konstflygning och flög hem på kvällen och vi flög i roteformation och jag var hans rote 2, så jag ligger precis bredvid honom så här. Och vi startar i roteformation och ska göra en defilering förbi flygfältet och klubbstugan där vi hade ätit vår goda kvälls mål. Och när han kommer förbi klubbstugan så gör han en brant upptagning. Och jag gör också en brant upptagning och ser hur han vinkar med sina vingar där uppe. Jag börjar vinka så här också, det känns futtigt. Jag tänkte så jag slår på en hel roll uppåt. Det är så här flygande roterar runt sin egen axel. Ett helt fall. Men när jag kom hit och gick jag in i hans slipström. Och plötsligt så bara tippar han och sen rakt ner så här. Så det var ett ögonblicksverk. Det var tur som dels att jag lyckades få runt flygmaskinen och att det var en åker nedanför, så det var inte riktigt tvärstopp, men tillräckligt mycket för att göra mig illa en hel del. Kraschen minns jag nog inte så mycket av. Det blev bara svart. Det enda jag kommer ihåg att i slutet av upptaget då man försöker få maskinen att komma runt för att räta ut den så mycket som att det går tvärt in i backen. Så drar man så hårt i spaken för att försöka gå runt att jag känner stabilisatorn, det vill säga den lilla vingen som är längst bak. Den slutar att flyga. Det blir som att man åker på en skumpig väg. Sen var det svart. Sen när man vaknade upp, det var ganska fantastiskt också, för då det är som att vakna upp i en drömvärld ungefär. Alla har väl någon haft en mardröm och vet hur det känns.
att man kan nästan känna att man är i en mardröm, och sen så tar man och nu vill jag vakna och så gör man det. Samma sak var här, det enda var skarpa färgintryck, men ingenting annat alltså. Men sen så småningom värken i nacken och diverse andra saker gör att man förstår att det här är verkligt. Då känns det annorlunda. Jag kände att nacken var för stor, därför att jag hade ett neurologiskt utfall i de här fingrarna. Och då förstod jag att jag hade en nackskada. Och sen när alla folk kom rusande så var jag väldigt försiktig, men fick inte rycka och slita. Men lyckligtvis så kom det en kille som var ambulansförare. Och han kunde ta mina instruktioner och försiktigt rätta upp nacken och få det i en halskrage hos morgonen. Och det hade förmodligen en gynnsam effekt. Jag står ju här nu. Det var nog många olika orsaker till varför jag klarade i hanken. Dels så lyckades jag få runt flygmaskinen så att det inte blev ett tvärstopp. Och framförallt så sitter man fastspänd i kabinen i fempunktsbälte. Det var väl en av de största faktorerna att jag klarade livhanken. Och sen kanske filosofisk ballett. Det kanske var att min kylapp kanske inte var uppe just då. Man fortsätter att flyga därför att man tycker att det här är så fantastiskt roligt. Och framförallt efter haveriet så är en av de andra viktiga orsakerna är helt enkelt att det var mig det berodde på. Att det var jag som blandade spontanitet och avancerad flygning, vilket absolut inte hör hemma. Och jag fick en till chans. Och, ja. Det är det, för att det är viktigt att inte göra det, att blanda spontanitet och konstflygning. Alltså. Då kan det gå illa. En annan viktig sak som man kanske kan tillägga det är att det är skillnad om man flyger avans, för det är så stora belastningar på flygmaskinen. Det är att om materialet skulle inte hålla, det skulle gå sönder, då tror jag nog att man kanske skulle dra åt sig öronen på ett helt annat sätt än vid det här färdet tillfället. Nu visste jag vad bekymret var och försöker undvika det, eller ska jag undvika det alltså, här efter. Nej, jag har inte haft någon egentlig önskan om det, att flyga några större flygmaskiner. Det som jag sa tidigare här, att för mig är flygning det att man kan få röra sig fritt i luftrummet, att man kan transportera sig från punkten A till punkten B, det är en bonus. We'll be right back.
Den här flygmaskinen heter Reynolds Wildcat Special. Den är byggd 91 i Florida och det var ett custombygge, ett specialbygge åt en kille som flög i amerikanska flygvapnet. Och namnet är speciellt, CAT står för Custom Airplanes by Tomaleski. Och Tomaleski det var en gammal farbror som inte gör allt en bygger flygmaskiner. Att det blev Wildcat berodde på att beställaren till flygmaskiner var där och hälsade på en gång tillsammans med sin mamma. Och hon tyckte att det var lite häftigt att hålla på, både flyga F-16 och inte nöja sig med det, utan även hålla på med sån här konstflygning. Så då kan hon nämna det att som barn så var han en riktig vildbatting eller Wildcat. Och det är namnet. Reynolds, det var hans efternamn. Så Reynolds Wildcat Special. Och det som ni ser, det är ett biplan. Den har dubbla uppsättning vingar. Och det gör att konstruktionen blir väldigt stabil och tål väldigt hög belastning. Vingen har en lastfaktor på plus minus 9G. Den drivs fram av en vanlig konventionell luftkyld flygmotor som är cirka 6 liter stor och lämnar 230 hästar, vilket kan tyckas lite på en 6 liters motor jämfört med man får ut på en bil som är 6 liter. Däremot så är synarna, det är väldigt stor volym och det gör att det blir väldigt kraft i maskinen här. Och den driver direkt, drivaxeln driver direkt på propellern här. Och den här propellern är växlad propeller. Det vill säga att den ändrar bladvinkeln. Till skillnad mot om man har en fast propeller. Det är ungefär som man tänker att man har sig en bil. Och så bestämmer man sig att man bara har treans växel. Då har man, det går inte speciellt fort på, och det går inte speciellt snabbt i starten heller. Och så är det med en fast propeller. Man väljer ett bladvinkel. Den här propellern, den ställer ju bladet så att det är ungefär som att han växer då. Ettan, tvåan, trean, fyran. Eller vilka som han växlar ner. Vilket gör att jag får ut full effekt under hela fartregistret. Det finns plats för en person. Det är som en Formel 1-bil. Det är så många man åtar och åker passagerare med den typ av flygning man gör. Det här inflygmaskinen är bara basic instrument. Man kan säga att det är två sektioner. Den här delen, det är motorinstrumentsektionen. Det visar varvet, visar oljetryck, oljetemperatur etc. etc. Det här är flyg- och kommunikationsutrustning. Det här är fartmätaren, höjdmätare. Det är kommunikationsradion och det är en så kallad transponder. Kontrollen ser jag. Jag får en sifferkod att ställa in och då kan de kontrollerande luftorganen man passerar igenom se exakt var man håller hus och var man är på väg. Det lilla instrumentet som är här är ett specialinstrument just för den här flygmaskinen. Det är en så kallad G-mätare. Om man ser på den här mätaren så den stannar på den sista flygpasset på drygt nästan plus 8 och det är minus 5G. Så då vi undrar vad plus 8 väger 8 gånger så mycket. Det är ett blandningsreglage, det röda där. Den blåa där, det är ett propellerreglage. Styrorgan. Det är styrspaken. Och i sidled är det skevrodet. Och sen har jag ytterligare då två pedaler som påverkar sidrodet. Och den här historien som är här, det är inte en vanlig sittdyna utan det är en fallskärm som man måste använda så att man flyger konstflygning. We'll be right back.
Lite kort om konstflygningen. Den byggs upp av enstaka ganska basala manövers. Den första och enkla naturligtvis en vanlig slät rak linje, vilket redan bröderna Wright gjorde på sin tid när de gjorde sin första flygning. Utöver den räta linjen så har vi också en så kallad planflygslinje, så har vi även en vertikal linje, en 45-graders linje. Vi har cirklar, så kallade loopar, och vi har en roll, det vill säga när flygmaskinen roterar runt sin egen längsaxel. Därtill kommer även olika typer av spinnar. Där går naturligtvis att flyga med huvudet neråt, så kallad negativ flygande. Och därtill kommer även så kallade gyroskopiska manöver där man slår ut de aerodynamiska krafterna på flygmaskinen och låter i princip gyroskopiska krafterna från propellen dra runt flygmaskinen i olika spektakulära manöver. Och därtill har man också rök. Allt kan naturligtvis kombineras, vilket gör att man får en oändligt antal manöver som kan ge. Nej, ingenting. Det är snart synd om det.